Jag gör så roliga ställen där barna kan springa omkring. Då blir barna fulla med sommar och bena blir fulla med spring. Vi känner alla igen Astrid Lindgrens rader i Idas sommarvisa. Och nu är vi där i sommarlovet med barn som har ben fulla med spring. Men man springer ju inte lika långt om man inte har fått någon frukost. Eller med utslitna gympadojor. Barns olika villkor, de blir så tydliga på sommaren. Det är nu barn kan se gatan tömmas på kompisar. Samtidigt som det aldrig blev något av den där resan som mamma och pappa pratade om i vintras. Och samtidigt tar det tunga ansvaret att inte låta mamma och pappa se hur besviken man faktiskt blev. Och sen ska man komma på vad man ska säga när man möter klasskamraterna efter lovet. När andra berättar om utlandsresor och fotbollsläger. När läraren ber en rita sitt sommarlov och man sneglar på hur andra ritar medelhavsstränder och känner att den där skogsutflykten, den duger inte riktigt i jämförelse. Man måste, precis som en annan Astrid Lindgren-figur, ha ett hjärta av sten om man inte vill låta barn slippa klassamhället. Sommaren ska ju vara den bästa tid vi har, när familjerna kan vara tillsammans. Men ojämlikheten tar sig in även i familjerna. När föräldrar oroar sig över räkningarna, då drabbas även deras barn. Det påverkar hur bra familjen mår. Den senaste jämlikhetsrapporten från Göteborgs stad, den visar att 9 av 10 barn som är nöjda med familjens ekonomi, de är också nöjda med hur familjen har det i stort. Men av de barn som är missnöjda med familjens ekonomi så är det bara hälften som är nöjda med sina familjeförhållanden. Så äter sig ojämlikheten in i de personliga relationerna. Det finns en märklig fördom i svensk politik om att det är partiet i höger som värnar familjen. Inget kunde vara mer fel. Det är deras politik, deras likgiltighet inför de ekonomiska klyftorna som i längden slår sönder sammanhållningen i så många svenska familjer. Att minska de ekonomiska klyftorna, det är att ha en familjevänlig politik på allvar.